Hejsan allihopa, det här är Loranga. Hon flyttade hem till oss när hon var några år gammal. En rädd och försiktig hund som inte hade haft det så lätt. Hon kunde inte speciellt mycket, inte ens sitta, vilket för många är en basic grej. Och med all sannolikhet hade hon blivit vanvårdad. Med sina långa klor, både utvändiga och invändiga ärr och låga psyke, kunde man se lyckan växa fram allt mer i och med att åren gick. Och när hon var runt 10 år tränade jag en hel del shaping med henne. Ni vet, metoden där man formar fram ett beteende stegvis. Jag lärde henne bland annat att sätta 2 tassar på en låda och det var inga som helst problem. Hon var väldigt duktig och man såg att hon tyckte det var roligt, även om hon inte alla gånger var helt pigg. Hon blev också väldigt duktig på att komma på inkallning och när hon var runt 12 år lärde hon sig flera tricks. Vilket var strax innan hon fick somna in några månader före sin 13-årsdag. Jag vill med den här videon berätta att det går att lära en gammal hund att sitta. Att motivationen inte nödvändigtvis sitter i åldern, även om en äldre hund kan ta lite längre tid på sig än en yngre. Utan att det gäller att hitta ett sätt som passar en åldrande kropp, så är det mesta möjligt.